Jag heter Cindy Grop och vi är i Nornesby i Närpes kommun. Jag heter Christer Grop. Jag bedriver jordbruk med biffkor och uppfödning och köttdjur. Så har vi avelsbesättning så att vi säljer in där djuren som avelsdjur till år. Nu har vi funderat på ekojordbruk i närmare 20 år men kom till skott nu då. Så vi gick där ekokursen i fjol och förberedde oss på det sättet för övergång från och med i år. Och orsaken är väl nog närmast att spannmålsodlingen ger så dålig lönsamhet att vi som avstår från spannmålsodlingen och satsar här på biffdjur och vallodling istället. Ja, vi har följt ekologiska principer i princip alla våra 25 år. Vi har haft klöver i vallen, vi odlar egna ärtor som proteinfoder och fast vi var konventionella så har vi haft djuren på bete varje år. Så att på det sättet är det inte någon stor skillnad. Att den största förändringen är ju att vi sätter ut några extra kväve, några extra salpeter. Och så växtföljden förstås så har varit lite uppdelat. Hans gård i Övermark så har vi koncentrerat spannmålsodlingen till för så här var det lite spannmål på spannmål, men att nu kommer det till komint och vall i växtföljden och i Övermark eftersom som spannmålsodlingen till försäljning så försvinner, så att det blir i huvudsakligen hur vi odlar sig i vall. Ja, egentligen är ju växtodlingen enklare då man är ekologiskt, eller det är vissa arbetskedjor som faller bort om vi säger så. Att det är ju klart att det här med sprutningarna på sommarnätterna har ju fallit bort och är ju tacksamt. Så att, men det är ju klart att det kommer ju mer mekaniskt jordbearbetning in i bilden så småningom då vi ska förnya våra vallar. Enkelt var ju att titta till glyfosat och på åkern ren, men då måste vi mekaniskt bekämpa rot och gräsen. Några stora chocker förväntar vi ju inte oss, utan vi vet ju nog ganska bra vad vi ger oss in på. Så gick vi ju de där obligatoriska 5 kursdagarna. Och det är ju ganska allmän information, men man får ju plocka liksom den information som passar egen gård förstås. Så här hade vi nytta av, och så har vi ju förstås ringt runt och frågat rådgivare, och i samband med att det skulle göras planer för övergången så hade vi en växtodlingsrådgivare som gjorde upp ekoplanen. Djurskyddsplanen gjorde jag själv, men med en botten som jag fick då av ProAgria och kunde liksom i princip svara på frågor. Det har nog varit fokus nu att så enkelt som möjligt utan så mycket drastiska förändringar kunna gå över till ekologisk odling. Att det har nog varit steg ett. Men det är ju samtidigt intressant att prova på att klarar vi det här nu då? Så är det lite spänning att hur kommer det att se ut nästa år, våra åkrar och så här. Vi hoppas att det inte har gått dåligt. Nej, men vi hoppas ju förstås att vi får tillräckligt med foder mot våra djur. Det är ju nummer ett att vi får foder att räcka till. Första vallskörden har vi ju skördat. Och klart det kom mindre mängd, men kvalitetsmässigt så var det nog lika bra som förr. Som i fjol eller tidigare år. Så. Spannmålet som vi har sådd så är ju inte ett tidigt uttal som skördeutfallet, men att det ser ganska bra ut i alla fall. Så hittills är nog positivt.